Har du ett dubbelnamn? Heter Kjetil Halvor. Vad är vi nu? Nu är vi på Idre-Yran. Och det är fredag. Ja, vad känner du liksom så här? Ja, vädret är ju fantastiskt bra. Och Idre-Yran brukar ju dra mycket folk, framförallt från norra Dalarna. Så jag ser fram emot det här. Och vi har ju ännu en kväll med, tillsammans med Eva Isgård och hennes band. Som vi hade på Lane Loge då, i onsdags. Tycker det var en lyckad kombination, vad tycker du? Ja, jag tycker det funkar jättebra. Mm. Det kommer med en väldigt blandad och bred publik. Både yngre och äldre och de där mitt emellan som är ute och roa sig. Hej, Emil Henning heter jag. Just det, du har ju varit väldigt engagerad i den här tillställningen på Idre. Ja, jag har varit Yran general i 8 år, men jag har lämnat ifrån mig hela arrangemanget nu sedan 3 år tillbaka. Så nu är jag här som en vanlig besökare och jag trivs väldigt, väldigt bra. Du ser, och du menar alltså att du kan, om du vill ikväll, få den pulsbit och en pilsner och må gott? Absolut, det blir kanske 2 pulsbitar också blir det. Ja, du ser. Ja, det här blir jävligt gött faktiskt. Så jag ska hitta och roa mig riktigt nu och njuta av Lars Christers framförallt då. Var det 4 år sedan efter dansbandskampen som jag anlitade er, och då tog vi, jag tror att vi hade någon form av publikrekord på Yran då. Ja, just det. Det var en torsdag dessutom var det. Stämmer det? Det var fantastiskt med folk var det. Jag heter Bengt Olsson och är ordförande för Yran. Just det, och du är ju en man som har idag mycket ansvar. Jag har hört att du har ansvar för allt som händer, till och med skoter som har sjunkit, du får nästan dyka ner själv och ja, allting som händer du ansvar för. Ja, under den här helgen då är det mycket för människor runt omkring. Jag har i torsdags då var jag sjukvårdare ute på crossbanan och igår eller idag har jag varit tävlingsledare på skoterrejser som var ute på Näset. Ja, just det. Och spelar jag en fel baston då kommer du fram och rätta till det också då. Ja, jag försöker göra det i alla fall. Ja. Speciellt om ni sjunger fel så kanske jag kommer upp och sjunger med. Ja, men vi får ju tacka att det finns sådana som du som tar initiativ och gör sådana här trevliga fester för en ort som Idre som väl behöver det här, kan jag tänka. Ja, det måste ju finnas någon eldsjäl, men jag har ju några till med mig också så jag är inte ensam. Nej, men det låter bra det, så att Idre-Yran består och vi kanske får några fler jobb om vi har tur några år framöver. Jag hoppas ni kommer flera gånger. Tack så bra. Vad är en receptil? En sån här resereceptil, eller garderob menar jag. Ja, receptil. Ja. Priset, ja. Lira bas med Eva Isgård. Nu är vi i Lars Christers logen här. Det är som, det är lite så här nostalgitripp. Frank, the piano man, han går lös här och kör lite gamla dängor. Det är stämningsfullt. Hur har kvällen varit? Kvällen har varit bra, absolut. Det är väl... Det låter klyschigt att säga bästa kvällen på länge, men jag skulle säga att det är sanningen. Bästa kvällen sedan i förrgår. Så kan man också se det. God afton. Här sitter vi nu. Jag och Peter faktiskt. Peter håller i kameran. Och jag ska prata. Jag ska säga något. Ja, då kan jag säga att vi har varit i Uddevalla och lirat. Det var jättekul. Och vi har sjungit Hjärtat bankar. Och vi har bytt i idoltröjor med varandra. Kramat. Mysigt. Ja, Lars Christers är skönare måste jag säga. Till alla som inte har förstått det. Jag träffade 2 gummor faktiskt när vi åkte hit. Och då hade jag Lars Christers linne på mig. Och de bara, ja, de är jättebra. Ska ni spela på dansbandsveckan? Det här är nu, det visste inte jag. Men då hade de hört
Lars Kristers där. Så vi var jättekompisar bak, vi hade så snyggt linne. Och sen kom de nog på att de kanske hade sett mig också någonstans förut, fast de visste inte riktigt var. Du sa ju som det var att jag spelar rock'n'roll på lite skumma ställen. Så ibland dyker Lars Kristers också upp där. Ja, Anders, nu måste ju faktiskt göra en förklaring varför vi inte filmar i Åmotsfors. Ja, det är så att jag var ju så klantig så jag glömde ju batteriladdaren i min väska. Och så just när jag skulle slå igång kameran och göra en intervju i Åmotsfors, då var batteriet slut. Så tyvärr så blev det ingen film från Åmotsfors. Men då har vi ju en idé för att försöka rädda lite av den här turnén nu på slutet. Jajamän, vi ska få hänga med på Guldklavegalan med mig och Trond. Uno Lillekvist heter jag. Ja, och vad sysslar du med till vardags här i Malin? Jag säljer bilar. Jaha. Men just nu så hyr jag ut campingplatser. Ja, just det. Det hyrs bilar. Är det många som är intresserade av att hyra platser? Ja, det är fullt. Det är det? Men det är fullt överallt. Vad tycker du om gästerna som kommer på Dansbandsveckan? Väldigt bra. Det är enkelt att omföra sig. Ja, alla trevliga också. Så det är kul. Ja. Det måste väl nästan vara större det här för Malung än julhandeln? Ja, det här är största i Malung. Ja. Men du trivs med det här? Ja, det gör jag. Kalle. Den här veckan trivs jag. Ja, vad kul. Då får vi tacka för det. Ja, tack ska du ha. Ja, hej. Vad heter ni? Agneta heter jag. Och jag heter Susanne. Jaha, men ni är inte från Malung? Inte precis. Nej. Nej, jag hör på dialekten. Men då ni är här nu, då måste vi fråga hur långt har ni åkt för att komma hit? 65 mil. 65 var det. Mm. Var kommer ni från då? Hässleholm. Hässleholm. Vi jobbar strax utanför. Mm. Vilka åker ni hit för då? Är det för veckan generellt eller är det för Lasse Stefans? Eller? Alltså det är ju hela veckan, ja det är det. Ska vi ta om den här frågan om varför de åker hit och så svarar ni Lars Kristers? Ja, varsågod, klipp! Ja, varför åker ni hit för då? Lars Kristers! Självklart! Det ser man, ja. Tack så mycket! Hej, jag heter Mikael Wenqvist, jobbar på Nöjeskällan. Just det, och av en händelse så råkar ju vi faktiskt ligga under era vingar. Exakt. Och du har åkt ända ifrån var för att komma hit ikväll? Ja, idag startade jag hemifrån Herrljunga och sen åkte jag till Vårgårda där jag plockade upp en arrangör som heter Patrik Eklund och hans fru som heter Anke Yngve. Fantastiskt trevligt efternamn. Ja. Yngve. Ja, just det. Av en händelse så sitter ju de här. Nej, så trevligt. Nej, men titta. Du var väl nästan med i våran bloggfilm nyss, va? Nej, jag tror inte det, men jag tror ni spelade in i Vårgårda hos oss. Ja, just det. Ja, du har nog gömma dig. Ja, jag tror det. Ja. Eller något. Ja, just det. Ja, du låg ju verkligen i det och jobbade den här kvällen för att gästerna skulle trivas och vi i orkestern kände oss jättevälkomna där. Trevligt, trevligt. Gör vi förutsättningarna bra för er så gör ni ett bra jobb för oss. Så, att, så är det. Ja. Hur kommer det sig att du åker ända till Malung för att... Ja, var med på den här guldklaven ikväll. Ja, och det är ju kul att se, följa utvecklingen, följa vad som händer och ja, träffa folk och branschen och inte minst. Branschen har nog blivit mycket mindre än vad den var. Jag började ju med det här i 85-86 och branschen har skjutit sedan dess. Tyvärr, men så är det faktiskt. Det är synd, tycker vi, men sen kanske det vänder igen. Man vet ju aldrig. Ja, nu är vi på väg in på guldklaven här. Är vi det? Ja, vi frotterar oss med en massa kompisar här. Jag ser till där. Jannes där. Trevligt. Här har vi ju Lina Haskell också. Vi lämnar över till henne, tycker jag. Där är hon. Hej. Hej! Har du varit med på bloggen förr? Nej. Nej, varför har jag inte det? Det är nära för dig att få vara med. Ja, jag är väldigt glad. Har du någonting att säga till våra fans? Jag fyller år idag. Grattis! Tack! Woho! Ja! Vad händer ikväll då? Jag tänkte att jag ordnar en fest här inne, guldklaven, i min ära. I din ära. Jag ska bjuda på en stufföl också. Till födelsedagsbarnen. Om de har stufföl här. Men det måste de ha. Det hoppas jag. Ha det bra nu.
Hej Stefan! Hej Anders! Vad händer nu? Nu är vi på Guldklaven. Jag står här under en björk och väntar på att det ska bli mindre kö till dricka. Ja. Du kör vänster eller höger sida på drickan? Jag kör tvåhandsfattning, ja. En i varje. Ja, sprit i ena och en och en halv liters Fanta i andra. Ja, ungefär. Ja, det är ju som att, så att man törs gå in sen också. Man måste ju morska upp sig lite så man törs prata med folk. Precis. Precis den stilen kör jag också. Ja. Vi måste filma dig från topp till tå för du är så väldigt stilig här. Ja, jag tycker det. Kan du berätta lite om kostymen? Jag tänkte jag skulle berätta lite grann. Det är ju alltså den kända kollektionen Lapidius Frontline. Från Sven Larssons herrekipering. Det är helt problemfria herrkläder. En hel serie kläder i otroligt tåligt och lättskött material. Tvättas i maskin, behöver aldrig strykas eller pressas. I serien finns byxor med bland annat den välkända frontbyxan. Vad kan det vara, tror du? Jag vet inte, men jag ska skaffa en sån sen. Ja. 100% polyester. Ny pris 968 kronor. Vad gav du då? Ja, vi har inte gjort upp den här affären än riktigt. Men det visar sig. Det är inte ofta man köper en äkta Lapidius inte. Det kostar. Lapidius med det. Hej Linda. Hej Anders. Vad händer här? Vi hänger. Vi hänger. Ja. Ni har hängt här ganska länge. Jag ringde för 3 timmar sedan, då hängde ni här också. Ja, vi var först. Ja. Sen kom Thomas. Ni var redan igår morse. Nej, så desperata är vi inte. Nej. Nej. Vi ska spela kväll. Nej. Det är ju bestämt. Vad ska ni göra? Vi ska äta mat. Hjort och gin ska vi få. Ha, vad gott. Ja. Ja. Det här att Peter är konferenser, det skiter ni fullständigt i. Fullkomligt, vi ska få gratis mat. Ja. Det är därför vi är här. Tack. Ja, hej alla tittare. Nu är det så att nu har jag träffat på en riktig norrman. Jag är bara hälften norrman. Men här har vi en riktig norrman som spelar ett av världens bästa dansband. Nämligen Striplev. Det är ju värt en applåd. En applåd. Hör vad fint. Ja, och då måste jag fråga dig tjejen. Du har ju kommit med i Striplev för säkert 20 år sedan. Ja, 23 år sedan. Du måste ju ha en pojkdröm för att vara med ett sånt band. Det är mina idoler från när jag var liten. Ja. Så att det är kanon. Sen är det väldigt trevligt att träffa sådana lugna, fina killar från Älvdalen. Jag har ju träffat Trond för 25 år sedan när han jobbade på Amtech. Träffade jag Trond. Han fixade upp något slutsteg och han gjorde för någonting. Och det var en väldigt trevlig man redan då. Och han har blivit lite äldre. Så han är ännu lugnare och trevligare nu, tror jag. Ja, det har utvecklats. Ja, precis. Ja, precis. Utvidgats också. Ja, precis. Precis. Så att... Kanontrevligt. Ja, detsamma. Tack så mycket. Tack. Ja. Tack, hej. Hjärtligt välkomna till den här 28:e dansbandsveckan som vi har här i Malung. Jag tänkte på en sak. Har du någon sån här favoritorkester när du dansar? Ja, jag väntar mig att Arvingarna tar hem det här. Just det, för att det är mitt favoritband. Ja, det är klart vi håller på Arvingarna. Men jag tänkte på en helt annan sak. Det här senaste tidens oroligheter i Egypten, hur känner du att det har påverkat det? Ja, det är tungt. Det är tungt, ja. Ja. Ja, det var fint, insiktsfullt sagt av dig. Sen att du har läst på ämnet. Jag vet inte hur många år jag har försökt att sjunga med samma känsla, samma timing, samma frasering. Tro mig, jag har övat, övat och övat, men det hjälper inga lunda nej faktiskt. Så jag skulle vilja be Fabian Flamingo-kvintetten att resa sig upp. Och ta upp publikens djupen. Och jag har en dröm att få höra Hasse Karlsson med det fantastiska flamingosoundet. Så jag säger som så här, varsågod, och så slår jag på stereoekot. Lycka till! Tack så mycket! Det är vårt jag
Hasse i Flamingo-kvintetten. Han är en av... Ja, jag är så jäkla stolt över att vi har ens fått stå så här nära den här mannen som har gjort så mycket bra för dansmusiken och inspirerat oss i Lars Christers. Du vet att Stefan hade ju ställt in så mycket eko så att det gick ju inte att stänga av ekot i monitorn heller. Så jag får vara glad, det lät någorlunda ut. Ja, jo, men det lät fantastiskt. Ja, men det var bra. Ja. Det har gått jättebra. Hasse sjunger fortfarande som lika vackert som han gjorde 1960. Jag kan väl ta den här. Det var två lappgubbar. Då sitter de och pratar. Jag måste fråga, det är en sån här intim fråga. Ja, fråga på det bara. Ja, skriker ni käring när hon kommer? Nej, hon har egen nyckel hon. Tacka Tur-Åke. Tack ska du ha, Anders. Ha det bra, vi ses i Grönlandsparken. Det gör vi absolut. Ja, hej. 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 Vad gör du här? Jo, jag är här och träffar mycket goda människor. Kompisar. Man ses en gång om året på Dansparken i Malung. Du ska hit på torsdag. Här är det klart, då måste jag lite lyssna på er. Vart är du ifrån? Jag är från Fiskareden egentligen, men jag bor i Bölänge. Vem är du? Jag är Åsa Karlström och jag är jätteglad att jag har vunnit pris idag. Ja, grattis säger vi. Jag har skrivit till Lars Christers låter för den senare. Just det. Bugar jag så mycket för äran att vara med. Tyvärr så spelar vi inte den live någon mer. Nej, men det andra band som gör det. Ja, vad bra. Ja, Lars Christers nytänkare, men så uthäftiga och trevliga, det vill jag säga. Jag har ett önskemål av mitt favoritband och det är att de spelar Robot Romeo på Jonas Brygga. Det blir en toppenkväll. Hej, Alexander heter jag och jag spelar i Kalinas. Och detta är faktiskt första gången jag är på Guldkramengalan, överhuvudtaget i Malung också. Jag är 19 år gammal och är precis direkt från skolan ut i dansbandsvärlden, så detta är riktigt skoj. Kul träffar jag också i Lars Christers. Det är härligt. Ja. Och vilket är det bästa bandet, dansbandet i hela Sverige? Lars Christers. Jo, bästa dansbandet här. Ja, du ångrar dig. På bästa tränare bussen så måste du säga Kalinas. Ja. Hej, Carolina heter jag från Kalinas. Vad har vi gjort nu? Ja, vi har varit på Guldklaven. Och du sjöng en låt. Det gjorde jag. Och vad heter den? Bort i fjärran. Som jag har skrivit själv. Ja, du, jag måste säga att du är ju väldigt målmedveten som det känns. Vi har ju liksom stuckit upp som en raket så här. Ja, det har jag kanske. Ja, jag vet vad jag vill. Ja, det är bra det. Och så vill vi höra här slutligen Sveriges bästa dansband. Vilka är det? Stripros. Vad sa du nu? Stripros. Nej, det var fel. Jag menar Lars Christos. Ja, just det. Ja, bra. Nu hade vi en korrigering igen här. Det var det här med vilket dansband som var Sveriges bästa. Det var alltså... Kalinas. Just det. Ja, men jag håller med. Barbro säger Lars Christer. Nu har vi två eminenta herrar här. Och vi har Lars då, Belter, som är bördig från Älvdalen. Och sen har vi då Torgny Karlsson, alias Kinget, från Sveg. Och... vad har ni att säga om den här galan? Ja, jag tycker det var bra. Vad tycker du? Det var magiskt. Ja, magiskt. Fantastiskt. Just. Bra mat och underhållning var ännu bättre. Ja, jag tycker du var bäst. Jag har ett jäkla pianospel. Ja, men det var en tur. Nej. Tur? Det har man inte. Det är så här att jag känner den där mannen, han har haft tur sedan 1980. Ja. Roligt. Jag heter Mikael. Från? Från min mamma. Jag måste informera dig, videofilm. Nej! Säg vad du vill. Hej Thomas! Hejsan! Nu är Guldkravengalan just klar. Stefan Nyqvist har gjort ett fantastiskt inlägg där han har hyllat allas våra Flamingo-kvintetten och Hasse Karlsson. Inte ett öga var torrt. Peter Larsson, fantastisk sidekick.
har ställt samhällskritiska frågor till den mest ärliga av alla branscher, dansbandsbranschen. Nu sitter jag här och kopplar av, som en man i min ålder och ställning kan göra, med ett glas, en flaska rött vin, som licensbetalarna bekostar. Jag är mycket nöjd, hoppas att du också är det. Hejdå! En får ta det som det kommer.